man. Jag fick din hjärn och jag fick så nog. Bra boj! Jag är jävla! Yeah! Det är så! Fan vad goa vi är! Det är VPK! Det är VPK! Vad tjena ni? Vad tjena ni? Det är VPK! Vad tjena ni? Då är det bara våra konstnader! Det är VPK! Vad tjena ni? Det är VPK! Det är VPK! Jag går jävla! Det är många mål! Det är VPK! Det är många mål! Då är det bara våra Hipp hipp! Hurra! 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 Hurra!